nog många som vet att det kan bli en riktigt dyr historia. Det är körkortsundervisning eller körkortslektioner och teoriundervisning. Det kan vara svårt att få ihop för familjer som inte har så mycket pengar. Och vad har man då kommit fram till i Oskarshamn? Jo, man säger så här, ni kan söka ett stipendium. Och då blir nästan allting gratis. Förutsättningen är att ni inte skolkar och att ni är hyggliga i plugget också. Ja. Man får inte vara helt värdelös, tror jag. Nej, exakta kriterierna är inte satta, men det är där runt vi rör oss. Linnea, Hanna och Alfred går på Oscarsgymnasiet, finns nu med oss. God morgon, välkomna till Nyhetsmorgon. Vilken var er första reaktion när ni hörde om det här körkortsbidraget? Ja, men det var väl såklart att det känns som en stor möjlighet att kunna få ett gratis körkort liksom. Ja, har du slutat skolka bara för det då? Nej, jag har aldrig skolkat så. Ja, det är bra. Hanna och Alfred då, vad tänker ni? Jo, nej, men det är väl en jättehärlig möjlighet att få det av skolan i och med att man då får en liten morot att gå på lektionerna liksom och sköta arbetet. Så det är jättebra verkligen. Och det är ju det som är poängen, att det ska få den effekten, morotseffekten. Märker ni av den? Ja, alltså det har vi inte. Ja, men såklart många pratar ju om att man vill ju vara på skolan då i och med att man får möjligheten till det här då. Hur många är det som får stipendiet? Oj, det vet jag faktiskt inte riktigt. De har väl satsat en viss summa pengar och sen så, alltså alla kan ju söka det. Så det räcker väl. Ja, 11 miljoner satsar kommunen alltså först ut i landet och gör det här. Man är glad att man bor i Oskarshamn då, va? Ja, verkligen. Men har det fått så positiv effekt att det är något ni skulle rekommendera andra skolor och städer? Ja, men absolut. Det har ju inte riktigt kommit ut på det sättet än eftersom att detaljer och sånt inte har bestämts. Men jag tror att det kommer göra en stor skillnad för många. Ja, för det är ju argumentet att man tycker att alla ska ha möjlighet att få ett körkort oavsett kanske hur ens föräldrars ekonomiska situation ser ut. Är ni direkt påverkade? Skulle det vara svårt för er att ta ett körkort annars? Nej. Men det är såklart liksom en liten morot som vi säger då med skolan att man får det här stipendiet då om man sköter skolan. Så det blir ju lite win-win liksom att man försöker verkligen satsa på skolan samtidigt som man då får ett litet bidrag i och med att man jobbar hårt i skolan till körkortet då. Så det är ju bra. Tror ni att ni ligger i riskzonen då för att inte klara av betygsgränsen? Nej då. Det tror vi inte. Vilka bra elever ni verkar vara. Ja, men det finns en begränsning i antalet körlektioner. Ja. Om man är helt väck och behöver 70 lektioner, då får man pynta själv. Ja. Vad tror ni? Är det någon av er som är helt väck? Nej. Har ni börjat träna? Ja. Ja. Det är klart. Ja, det verkar inte vara något fel på dem där. Nej, verkligen. Vi Det ordnar sig önskar nog. all lycka till. Vi ser fram emot att möta er i trafiken om något år. Eller så. Ha det bra. Tack så mycket. Hej då. Men alltså, bra grej av Oskarshamn då, tycker jag. Ja. Men... Nej, men jag vet inte, de här klarar sig ju ändå på något sätt. Man skulle vilja att de som... Att det blir träffsäkert. Ja, att kanske det är de som inte skolkar mycket. Om de bestämmer sig när jag skiter i att skolka och gå i skolan. Då är det en bra effekt. Eller de som absolut inte har råd med körkort. Då är det en bra effekt. För givmilt enligt dig? Och för slapphänt kanske? Jag vet inte. Lite bra och lite mindre bra. Ja.